Hej vänner, jag är här på en blöt bönerutt igen, går här längs skogsvägen. Jag brukar ofta be här och gå här och fundera och be. Och nu när jag ber så kommer det så starkt till mig ordspråksboken 24 vers 11-12. Jag tänker på Israel, jag tänker på Ukraina och Ryssland, hotet från öst, Europa. Våra länder i Skandinavien, oron, rädslan som finns här. Jag tänker på Finland och många andra västländer, länder i världen, där man drar förbannelse över sig. Hur kan man tro att vi kan ostraffat ta livet av småbarn? Klubba igenom ograktiga lagar som samkönade äktenskap, translagar, abortlagar, covidpasslagar, men framförallt nu att vi låter barnamorden ske, massmord på barn. Ordspråksboken 24 vers 11-12, det kom till mig starkt. Och jag måste bara tala ut det här. Rädda dem som släpas till döden. Dra dig inte undan dem som staplat i avrättningsplatsen. Om ni säger, vi visste det inte. Skulle inte han som prövar hjärtan, skulle inte han märka det? Skulle inte han som vakar över din själ veta det? Jo, han ska vedergälla var och en efter hans gärningar. Om vi läser andra krönikeboken kapitel 7 vers 14. Så har Gud lovat att hela vårt land, befria vårt land, beskydda vårt land från fara och pest och svårigheter, krig och olyckor. Om vi omvänder oss från våra synder, från vår ograktiga väg. Om vi omvänder oss från vår ograktiga väg så ska han hela oss, bota oss, välsigna vårt land. Så det här är ett budskap till Finlands president, riksdag och regering, till våra länder. Våra regenter, våra direktörer, våra statsledare, våra kungar, våra presidenter, våra biskopar, ärkebiskopar. Att ställa sig upp för sanningen. Ställa sig upp för de onödda, de ofrälsta. Ställa oss upp för de allra minsta. För de som ingen röst har. För de ofödda. Man tar livet av 24 barn bara i Finland per dag. Skulle det liksom gå Gud förbi på något vis och han ser mellan fingrarna, ja det är okej, okay, det är så här det är och det är finsk lag. Vi måste våga bojkotta en sån lag. Vi måste våga oss på civil olydnad. Vi måste våga gå mot strömmen. Vi ska inte tillåta det här barnamorden fortsätta. Att ärkebiskopar, biskopar, präster inte gör någonting. De här som har ansvar för det andliga läget i vårt land, de gör ingenting. Gud ska straffa dem. Det står på Basenboken kapitel 21 vers 8. Gud ska straffa dem fega, de mördarna, de ograktiga och så vidare. Straffa dem och kasta dem i eldkön. Och jag säger så här nu rakt ut. Ni som är fega och inte håller fast i Guds ord, som drar undan, som känns för Gud och Guds ord. Det står skrivet i Markus 8:38. Om ni skäms för mig och mina ord i detta trolösa och syndiga släkte, ska jag också skämmas för er när jag kommer i min faders härlighet tillsammans med de heliga änglarna. Så det är ord från Gud det här. Och jag har det på mitt hjärta och vill rädda så många som möjligt. Jag vill också rädda dig som går med på det här tokigheterna, som tillåter de här lagarna, som till och med mördar, liksom utför en abort. Också du som vaccinerar de här små barnen med ett okänt, suspekt, farligt, experimentellt vaccin. Tänk efter för att du ger nästa spruta till ett barn som är 5, 7, 8, 10, 12 år. Så, hej hej. Det man sår får man skörda. Hesekiel 3:17. Om Gud säger att den ograktige måste dö i sin synd. Och du som väktare på muren.
håller tyst och låtsas som ingenting. Och inte säger, inte varnar. För att rädda den här människan från evigt fördärv. Så är det på ditt samvete. Jag vill inte vara den som står där sen och får höra från massorna. Varför sa du ingenting, Mårten? Varför sa du ingenting? Men jag vill ta hänsyn, inte såra dig, inte döma, inte vara så här. Jag vill här i tiden varna, berätta, stå på murarna, säga vad Gud säger. Och jag hör viskas i mitt öra, ska jag ropa ut på takerna. Och än en gång, jag har sagt det ofta i många videor, Jeremia 1:7. Gud säger, gå vart jag än befaller dig. Gå vart jag än sänder dig. Tala vad jag än befaller dig. Du som går vilse här, du måste omvända dig. Fortsätt inte på syndens väg. Fortsätt inte blunda för aborterna, 24 per dag i Finland bara. Fortsätt inte göra fel. Fortsätt inte välsigna det som Gud har förbannat. Fortsätt inte att älska synden. Det står så här. Den som älskar Herren, han hatar det onda. Dra det undan det onda. Håll er borta från det onda. Vi visste ingenting. Ja, ni vet. Ni har Guds ord. Ni har Guds ord och Gud ska döma dig, vedela dig efter dina gärningar. Vad man så får man körda. Läs upp på Uppenbarelseboken. Sista kapitlet. Det kommer en dom och det under den här domen ren drabbar våra länder. Varför kommer det svårigheter? Varför kommer det pest? Varför kommer det krig och oro? Ja, men tänk efter. Inte kan du ostraffa deras synd. Syndens lön är döden. Står det i Romarbrevet 6:23. Syndens lön är döden. Men Guds gåva. Och här är de goda nyheterna. Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. I alla fall. Jag ber vidare här. Ja, många att be för. Men det har på mitt hjärta just nu. Ordspråksboken 24. 11-12. Läs det här. Dra dig inte undan den som stapplar till döden. Rädda dem som är i fara, som är på väg att dö och som dödas, som misshandlas, torteras. Så, det var det. Kort bara nu, jag går vidare. Jag ber för dig i Jesu namn. Herre, öppna våra ögon, Herre. Låt din kraft, samma kraft som verkar Jesus när han uppväckt från döda, låt samma kraft verka i oss som tror. Efesierbrevet 1:19-20. Samma kraft, mäktiga kraft verkar i oss som tror. Herren har gett makt åt sitt folk, står det i Psaltaren 29. Herrens röst dundrar, den brakar, den förvandlar, den förnyar. Och Gud har gett makt åt sitt folk. Vänta här, säger han åt apostlarna, tills ni fått kraft från höjden. Vänta här. Och jag tänkte på en sak ännu här sist. Jag har inga pengar i överflöd, jag kan inte ge dig pengar. Men som Petrus säger till den lamme mannen, silver och guld har jag inte, men det jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn, stig upp och gå. Var helad, var befriad, bli frälst, bli förnyad, bli förvandlad. En helig ande kommer över dig om du ber. Den som ber får. Gud vill ge sin helige ande åt den som ber honom. Goda gåvor. Goda gåvor. Så ta emot Jesus. Ta emot hans kraft. Gör som Mose och Abraham, Mose och Aaron. Vad en Gud sa så gjorde det här. Det gjorde precis som Gud sa. Mose var trög i början. Han sa, nej jag vågar inte, jag kan inte tala, jag är dålig, jag kan inte, hur ska det funka? Sen någon annan. Men till slut så mognade han och smälte han och blev ödmjuk. Och vad Gud än sa så det gjorde han. Vad du är oss som Mose och Aaron, Jeremia och många andra Guds män och Guds kvinnor. Gå med Herren vad han än säger. Lyssna på Guds röst. Det är nu tal om aborter, om samkönat, om homosexualitet, om vaccin, om olika villovägar och spår och synder. Och det må vara se hur bra ut som helst. Experter må säga vad de vill. Forskare, jag har en biskop jag har pratat med som säger, ja men nu dagens forskning, vi vet nog mer nu, dagens forskning säger att det är okej med homo så här.
Ja, okej, okay. Så det är många på villovägar och många är villolärare. Lyssna inte på villolärare, lyssna på vad Gud säger i sitt ord. Ta emot hans ord och det bära frukt. Den som förblir i mitt ord, säger Jesus, han är verkligen min lärjunge. Ni ska förstå sanningen och sanningen är fria. Så är det. Det var det. Det blev längre än jag hade tänkt nu igen. Så är det när man börjar på att få se hur Guds ord lever. Guds ord är levande, verksamt, skarpare än något vägat svärd. Det tränger igenom och det skiljer själ och ande ner och märg. Och Guds ord är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Hebreer 4:12. Så låt Guds ord få leda dig, döma dig, tillrättavisa dig, varna dig, uppmuntra, trösta. Och ge dig vishet, mod, kärlek, kunskap, frimodighet. Ge inte upp en frimodighet, den ska rikligen belönas. Det säger Guds ord, Hebreer 10:35. Okej, allt gott med dig, Herre med dig. I Jesu namn. Amen.